Ja, vi ska fortsätta med vårt exempel på ett enkelt språk. Vi har sett vad språket ska kunna göra, vilka datatyper du har, och vi har ett exempelprogram. Vi har ingen grammatik än så länge, så vi skriver ihop med lite grammatik. Det verkar ju vara så att vi har deklarationer först och sen själva programmet. Så att jag säger den, sen har vi ett stycke uttryck kan man säga. Så vi säger en grammatik som säger att ett program består av först deklarationer och sen efter det ett semikolon och sen har vi ett uttryck. Och deklarationerna, så jag säger deklarationer, semikolon deklarationer. Det är ett sätt att visa att jag kan ha en hel lista av deklarationer. Och sen måste det ta slut någonstans. Så alternativt så kan det vara en identifierare, kolon, och sen ska det stå en typ. Och vad kan en typ vara? Ja, vi sa ju vilka typer som finns. Och vi ser hur de stavas här. De stavas int, de stavas char, de stavas, ja, man kan ha en array och sen ett tal. En tal skriver vi. Då skiljer vi dem på datatypen som heter int och när det kommer ett heltal i matning som man kallar heltal. Och så ska det vara av en typ, någon. Och ytterligare vad jag, att vi kan ha pekare till typ som jag skriver som stjärnatyp på samma sätt som ni i ser. Och nu skrev jag ju fel här, kolonet där. I grammatiken så ska det inte vara kolon om något utan man skriver pil. Då är datatypen och deklarationen är klara, så ska vi bara hantera uttryck och allt som man kan göra uttryck är egentligen plus. Så jag skriver att ett uttryck, ja, dels kan det vara en heltalsliteral, den som vi skulle kalla för heltal. Eller så kan vi, säger vi, skriva en teckenliteral, fnutt x till exempel. Den kallar jag då tecken till skillnad från char som datatyp. Det kan vara en identifierare. Till exempel som en där. Och så kan man också använda reindexering. Så om jag har ett uttryck och sätter en klammer efteråt och så skriver jag till uttryck och sen en slutklammer. Ja, reindexering. Och för att det där ska bli rätt datatyp, ja, det får vi kontrollera så här med typkontroll. Grammatiken säger inte. Jag kan ta 7 och sen indexera det med ett array-namn här, utan att grammatiken har någonting. Och så ska vi kunna följa en pekare, så jag skriver stjärna uttryck. Och sen då har vi uttryck plus uttryck, jag får skriva det på nästa rad. Så vi tycker det är bra. Och förstås, det där är ju en tvetydig grammatik. Det känner vi gärna att ett uttryck ska vara ett uttryck plus ett uttryck. Då kan man alltså gruppera ihop antingen det plus först eller det plus först. Det vet vi inte, men det struntar vi i det här fallet. Och tanken är nu, när vi har den här grammatiken, att vi ska lägga till ett typattribut till varje nod i varstädet.
Alltså, om man till exempel har uttrycket A är lika med B plus 1. Ja, det där blir ju en parsträd som ser ut, eller ett litet parsträd, men det blir ett syntaxträd, men förenklat parsträd. Ja, ettan här, vad får den för datatyp? Jo, den, i och med att det är helt och så har ingen datatyp är 1. B, ja. Då får man gå slump. Man får slump i sin måltabell. Och visar den sig att vara heltal, ja, då har den typen int. Så att jag skriver ur syntab. Vi hämtar typinformation ur sin måltabell. Och sen då, b plus 1. Ja, om bägge var heltal, då ska vi kunna göra addition. Så att typen för hela det här delträdet här, ja, det är int. Och sen har vi ju för sig inte någon tilldelning i det här språket, men om man nu tänker sig att man hade haft det, ja, vi får gå och hämta datatypen på A ur symbolstabellen också. Säg att den visar sig vara char. Ja. Då har vi förstås ett problem då, för vi har en int som vi ska lägga i char-variabeln. Det var det C hade gått bra, men i ett mer starkt typ av språk så tillåter man det. Och då kommer typen här då att bli, ja, vi säger att det är typ fel som är typen. Alternativt skulle man kunna avbryta konfigureringen med felberedande och hitta ett fel. Men om vi vill låta felen propagera uppåt så typvärde för hela det här trädet av det fel. Och det vi ska göra då är att lägga till de här som semantiska aktioner i grammatiken. Man kan förstås börja med att bygga trädet. Att låta parsen bygga ett syntaxträd. Och sen sätter man sig och gör det här i trädet. Det kan vi göra. Men som alternativ så kan man göra det direkt vid parsningen. Så att så fort man hittar B plus 1 och så ser man att ja, men det ska ju bli int av det. Men om vi ska göra nu semantiska aktioner, alltså sånt här, vi kommer ihåg att det heter syntaxstyrt översättningsschema. Ja, då tar vi till exempel regeln att typ kan vara int. Och vad är den semantiska aktionen där? Jo, det är att typfältet på den typnoden, ja, den blir ju int. Det vill säga, om det i mitt program står int, som det gör här, då har jag en datatyp på den här lilla delen av programmet. Jo, den är just helt. Och sen kan jag använda det när jag deklarerar en och stoppar in i symbolen där. Eller ja. Det som, om man läser programmet i ordning så här, det som stoppar in identifierat en i symboltabellen, det är skam. Och det är först sen, när man kommer hit, som man inser att en är ett heltal. Då kan man sätta typen heltal på variabeln en i symboltabellen. Men i alla fall, den lilla inten där och typ int. Vi har en annan produktion som säger att typ kan vara att det står char. Ja. Då är det förstås så att då är datatypen där. Char. Om det är med dig. Att typ är att det står array. Klammer, heltal, om, typ, och så får man kalla den här typen för typ 1, så man inte blandar ihop typen på hela rejen och typen på det som är inne i rejen. Ja, då säger jag att typ.typ, till exempel här,
den här programstaten, vad har den för datatyper? Den ska ha datatypen array 256 av char. Så att då kommer ni ihåg att vi hade en konstruktion i typuttrycken här. Allt det här som jag jobbar med, det är typuttryck. Det är typuttryck som är datatypen här. Och vi hade array för att skapa en array av någonting. Och heltal, jag skriver så här, heltal, punkt, ja, på något vis ska jag få fram ett värde på det, det heltalet. Jag kallar det för värde. Så att 256, den heltalsliteralen, den har värdet av 256. Och sen ska vi ha typen, men då får man ju gå in på den här lilla snutten av programmet och titta på dess datatyp. Nu står det char här, och det är char, men det hade ju kunnat vara en array av array. Det kan vi ha, för att det finns, det står array av typ. Och sen kan man gå tillbaka dit så att vi kan ha array i flera dimensioner. Och hur får man den typen? Jo, man tar typ 1 punkt, typattributet på den här typ 1. Ja. Och det gör vi alltså, vi använder den här typkonstruktorn array för att skapa datatypen som är array av si och så många stycken som här. Och vi hade en variant till, vi kunde ha en pekare också, så typ kan vara stjärna, pekare till typ 1. Och ja, då använder vi typkonstruktorn inte array utan pointer. Så jag skriver då att typ punkt typ. Är lika med, och så använder jag typkonstruktorn pointer. Till, ja, vad det nu är som står där, det vill säga typ 1 punkt typ. Och tänker vi oss bi sån här så, ja, då är det så att vi i dollarsystemet då bygger träd. Inte den här gången syntaxträd som vi har gjort tidigare, utan nu bygger vi sån här typträd istället, som anger vad det är för typer. Då har vi hanterat det där. Då ska vi göra något åt deklarationer också. Vi har ju att deklarationer kan vara id kolon typ. Till exempel när det står n kolon int. Ja, vad var det vi skulle göra då? Jo, då ska vi i symboltabellen markera att det där n:et, det är med samt heltal. Och hur man gör det då beror ju på hur symboltabellen ser ut. Men låt oss säga att det finns en funktion som heter addType som då lägger in i symboltabellen att ett visst identifierar en viss variabel av en viss typ. Och vad ska jag kalla det? Vilken variabel det var. Vi kommer ihåg att 2.9-programmet har vi och levererar på variablerna med hjälp av tal, alltså index i symboltabellen. Och på något vis får vi ur ämnet här får vi identifiera 17. Och då skickar vi till addType att nummer 17, det ska ha, ja, vilken typ? Jo, det får vi från typen. Så jag skickar med typen på det viset. Då är jag alltså satt i symboltabellen. Då har vi hanterat deklarationsdelen. Det blir inga särskilda semantiska aktioner för det här. Då ska vi gå över till uttrycksdelen. För
Deklarationsdelen går till för att markera i sin måltabell med vad sakerna är för någonting. Här så ska vi titta på deluttryck och se vad varje deluttryck är. Och sen när vi gör plus ska vi kolla att det faktiskt är två deltal som man har med. Så jag säger att uttryck, ja, det kan vara heltal. Ja, till exempel här. Och då är det förstås att datatypen för det där, sjuan, den är ju int, den är heltal. Så att den semantiska aktionen säger då att detta uttryckstyp, alltså uttryck.typ, typen på detta uttryck, är int förstås. För alla heltal, alla heltalsliteraler som står i programmet har datatypen int. Och är det en teckenliteral? Ja, då är det ju en char. Så då är det så att uttryck.typ är lika med char. Variabler då? Om det står en variabel, och det har vi ju två exempel på i vårt uttryck. Dels en, och sen i det här uttrycket där har vi också en variabel, nämligen a. Ja, det var då vi skulle titta i symboltabellen. Så att om uttrycket är en identifierare, ja, då tittar vi i symboltabellen. Så typen på hela det uttrycket, uttryck.typ, är lika med. Och så slår vi upp i symboltabellen. Låt oss kalla det funktionen för lookup type. Och så skickar vi med id.punkt, vilken variabel det var. Och lookup type slår upp i symboltabellen, returnerar typen på den variabeln. Så har vi några par saker kvar här, nämligen de där. Och där kan man börja göra lite kontroller. Kan jag zooma ut? Eller vad ska jag zooma ut? Jag tror att jag börjar med att zooma det här. Vi har ju nästan hela grammatiken skriven där. Den här biten kan vi ta bort. Så fortsätter vi med grammatiken. Vi kan ta plus först. Det är nästan lättast. Det vi ska göra då är att säga att ett uttryck kan vara ett annat uttryck, låt oss kalla det uttryck 1, plus ett tredje uttryck, uttryck 2. Och det vi ska kolla här, det är ju att bägge är heltal. För den enda addition vi kan göra är heltal plus heltal. Är det något annat, ja, då är det fria. Så jag skriver en semantisk regel som säger så här: om bägge uttrycken har typen heltal, det vill säga om uttryck 1, punkt, typ är lika med int, och uttryck 2, punkt, typ också är lika med int. Jag ska ha två likhetstecken där så att det ser ut så att se. Ja, vad är då typen på hela uttrycket, hela additionen? Om jag plussar ihop två heltal, vad blir resultatet för typ? Heltal. Ja, förlåt. Så jag sätter den till heltal eller int. I annat fall, och alla andra är ju fel. Om jag tar en array plus en char, eller en char plus en array, eller vad som helst annat, är fel. Och då skriver vi inte ut något fel med det, utan vi sätter helt enkelt datatypen type R på det här. Så får man hantera det senare. Så, det är den typkontrollen som man gör för addition. Men vi har ett par andra ställen där det kan bli typfel. Inte bara vid addition, utan även till exempel vid arrayindexering.
det som står där, ja det måste ju faktiskt vara en regn. Är det inte det som blir fel? Det som står där måste vara ett heltal. Man kan inte ta ett heltal och indexera med hjälp av en regn. Som man kan göra i sidan. Men det måste vara en regn och ett heltal. Så att om vi tittar på nästa produktion. Att ett uttryck kan vara först ett uttryck som är en array och sen en klammer och sen ett uttryck till som ska vara ett heltal. Och så kallar vi dem uttryck 1 och uttryck 2. Och vad gör man då? Jo, om vi ska kolla då att uttryck 1 faktiskt är en array och uttryck 2 faktiskt är ett heltal. Så jag skriver om. Vi börjar med uttryck 2 för det lättast. Om uttryck 2 punkt typ är lika med int. Och sen ska vi hitta på något sätt att skriva att det ska vara en array om någonting. Jag skriver så här. Uttryck 1 punkt typ är lika med array s, t. Och nu kan man inte skriva så här i C, så det här är lite pseudokod. Jag tänker mig då att går det att matcha uttrycks 1 typ mot en array-typ? Där S är storleken och T är den typ som ingår. Så att vi tänker oss att vi matchar den så får vi ut att det faktiskt var en array-typ. Och sen hur många platser och array var vad då för något. Och om vi då har fått fram array av vad då för något och att det var indexering med int, ja, då är det ju den här typen av saker som finns i arrayen som är uttryckt. Till exempel att A är en array av char. Ja, jag gör indexering i den här arrayen av char. Då är det ju en char jag får ut. Så att jag skriver så här att hela uttrycket, hela arrayindexeringens datatyp, uttryck på typ. Den är lika med A, den här typen T. Som jag fick. I annat fall har det varit något fel så att då blir det type error istället. Else uttryck på typ är lika med type error. Och vi har en regel till som jag inte bryr mig om att skriva på tavlan. Det var nämligen det här med pekare. Ja, om det står stjärna någonting. Då är det ju då som att då ska det vara då ska det vara någonting som man har skrivit stjärna framför. Det ska faktiskt vara en pekare till oss. Och värdet av hela, eller typen av hela den pekarföljningen, ja, det blir ju det som pekaren pekar. Så det påminner lite om det där. Så då ser ni hur man kan göra typkontroll. Alltså, så om ni vill så kan ni ju modifiera genom 2.9-program till exempel så att det faktiskt jobbar med ja, kanske heltal och kör eller heltal och stänga eller vad man vill göra. Och kan redan i kompileringen kolla att det blir fel. Man kan ju, det är förmodligen lättare att implementera, göra så att man har värden man jobbar med. Varje värde har en markering om att detta är ett heltal eller detta är en sträng. Och sen när man kommer och ska göra plus, när vi har hittat plus och operator och ska lera ihop sånt, ja då kan man ju kolla, är det en sträng som kommer här? Och det är ju sen när man faktiskt har hämtat allting och allting är här och ska göra. Det är ju lättare att lägga in en liten kod där än att göra allt det här jobbet i kompilatorn. Men å andra sidan slipper man att flygplanet kraschar för att styrsystemet gör fel medan man håller på flyg. Okej, då frågar jag. Vi ska prata lite vidare här och kan man säga att utöka det här språket. Satser. Jag såg ju det att i C till exempel if-satser och while-satser.
har ju ingen datatyp, men den har datatypen void. Och hur gör man en typkontroll av det då? Ska man göra typkontroll, då är tanken här att vi ska titta på de ingående saker. Till exempel om vi har while-satsen. Vi har en produktion som säger att en sats, ja, det står nyckelordet while, det står ett startparentes, det står ett uttryck, det står en slutparentes och sen kommer en annan sats, vilket som helst, det kallas en sats 1. Ja, uttrycket ska vara, kan vi tänka oss om det ser om, ett heltal som är 0 eller 1 eller om vi har boliska variabler, men säger att det ska vara. Och sats 1, ja det är en sats, så den ska ha datatypen void. Men om man har hittat något fel någonstans, eller om man har skickat, om man har hittat något fel någonstans i uttrycket, då kommer ju datatypen på det där som man jobbar med, det kommer att vara type error. Eller förstås, det kanske är någonting annat, det kanske inte är int, utan det är något otillåtet värde som char eller rej av någonting. Så att vi ska göra en typkontroll här, ja det är bara att kolla det här. Jag gör en semantisk aktion och säger att om uttryck punkt typ är lika med int, det var ju det skulle vara, och sats 1 punkt typ är lika med då är allting rätt. Och då blir datatypen för hela den här while-satsen avrundat. Hela while-satsens typ blir ja, vad sa den satsen skulle ha för typ? Void, precis. Men i annat fall ja, vi kan som sagt avbryta ett felmeddelande som talar om vad som är fel. Eller så propagerar vi felet uppåt genom att sätta typen till type error. Så att om det finns ett typfel någonstans nere i programmet så blir resultatet av hela analysen att hela programmets datatyp kommer att vara type error. Så får man försöka visa det. Vi vet att den vanligaste satsen egentligen i C, uttryckssatsen i C, det är att man skriver ett uttryck och sen sätter man ett semikolon efter. Det blir en sats. Till exempel printf hej. Ja, det här, vad är det för datatyp? Anropet i printf. Jo, printf returnerar ett heltal som anger hur många tecken den lyckades skriva ut. Så att om man inte skriver till disken eller fullen och sånt så kommer printf förmodligen returnera 3. Och om jag då sätter ett semikolon efter, ja, då har ni en vanlig printf-rad som jag har sagt ett antal gånger. Och det är just en uttryckssats. Jag har ett uttryck. Jag kan även göra sådana saker som x är lika med y plus 2. Ja, även det har ju ett värde. Ni vet att man kan, om jag vill kan jag skriva z är lika med. För att det här har ett värde som man kan använda sig av. Men om jag tar bort z, ja, då kan jag sätta ett semikolon efter. Och så blev det en uttryckssats. Och det betyder att man kan ta uttryck som y plus 2 och sätta ett semikolon efter. Det är en tillåten sats. Den gör ju inte så mycket nytta kanske. Men precis som de andra satserna så är det uttryck följt av ett semikolon. Eller för den delen 3 följt av semikolon. Helt tillåten till C. Uttryck följt av semikolon. Och om vi nu ska göra en regel för den satsen.
Ja, då säger man att en sats kan vara ett uttryck följt av ett semikol. Jag kan väl rekommendera när ni, eller om ni får problem med era satser och uttryck i, på labbarna, när vi ska börja införa wildsatser och if-satser och så, då kan det vara bra att inte kalla allting för uttryck, så wildsatsen blir ett uttryck och så, utan skilja på satser och uttryck. Att satserna som wild och så vidare, de är satser. Och bland annat uttryckssatsen på det här viset också en sats. Så att man inte får, det brukar ibland vara svårt att få rätt med operatorer och sånt, men allting är uttryck. Det är lättare att jobba på samma sätt som rekrytering. Skilja på satser och uttryck. Om vi ska göra en regel för det här, ja, då blir det någonting i den här stilen. Att om typen på det där uttrycket det ska ju vara vilken datatyp som helst utom R. Så om den är skild från type R, ja, i så fall blir hela satsens datatyp O. Sats.typ är lika med O. Precis som det ska vara. Men på samma sätt som där då, om det fanns ett typfel någonstans nere i uttrycket, ja, då propagerar vi upp det. Så om det är type error, så sätter jag satsens typ till type error. Det är ingenting som säger att man måste ha datatypen på satsen. Utan det där är ju bara för att ja, i C har man valt att satser har ingen datatyp. Det kunde ju vara smart att ha det. Säg till exempel att if-satsen har en datatyp. Om x är mindre än 2, i så fall 3, else 17. Ja, det lär man inte så mycket nytta om. Men om man då kan skriva att y får värdet av hela den if-satsen, så där någonting. Ja, då skulle vi ju slippa frågetecken kolon-operator. För att frågetecken kolon-operatorn gör ju precis det där. Det är en if-sats som returnerar ett värde, eller som har ett värde. Men det är fullt möjligt att göra ett språk där if-satsen faktiskt ger ett värde, antingen det där eller det där. Då ska vi titta lite på funktionsanrop, hinner vi säga någonting om också. Funktionsanrop. Säg att vi har en regel i vår grammatik som säger att ett uttryck kan vara ett funktionsanrop. Hur ser ett funktionsanrop ut? Jo, först har vi ett uttryck som är själva funktionsnamnet. Och sen har vi en parentes. Och sen har vi ett annat uttryck som är, om vi förenkla lite för enkelhets skull och säga att funktionen kan vara av en parameter. Och sen får jag kalla de här uttrycken för 1 och 2 då, så att jag har 3 stycken uttryck. Ja, säg att funktionen f nu har datatypen att jag skickar in ett heltal och får ut ett heltal. Jag använder den här pilnotationen som är svår för. Int till int. Skicka in int, få ut int. Och så har jag ett anrop som ser ut så här. F7. Ja. Typkontrollen, den är ju förstås att kolla att ja, funktionen f, vad är det för någonting? Jo, den har typen int till int.
Vad är detta för något? Jo, det är int. Och om man då anropar funktionen som tar en int och returnerar int, med en int, ja, vad blir resultatet av alltihopa? Funktionen returnerar ett helt tal, vad blir funktionsanropets typ? Ja, det blir det som funktionen returnerar. Så det påminner lite om array-indexering som vi hade förut. Vi slår upp i symboltabellen vad den där funktionen f är, eller i det här fallet hela intrycket. Vad är det för typ av funktion? Och vad är det som står som argument här? Och samma produktion som vi har där, men nu ska vi lägga till en semantisk funktion. Uttryck 1, parentes, uttryck 2. Och den semantiska versionen säger då att ja, till att börja med, uttryck 1 ska ha typen funktion. Så att om det är så att uttryck 1.typ är lika med funktion och låt oss kalla det argumenttypen A och returtypen R. Och om den här som vi använder som argument, om dess typ faktiskt är det den ska vara, det vill säga uttryck 2.typ är lika med A. Och igen då, det här är inte riktigt vad vi ser, det är mer logikprogrammeringssyntax här. De får implementera lite krångligare. Ja, om uttryck 1 var en funktion från A till R och den skickade, det skickade argumentet faktiskt är A. Ja, vad blir datatypen för hela anropet här? Vad säger ni? In. Ja. Jag har två förslag. R. Det tycker jag också. För tanken är ju att uttryck 1, det där är en funktion av något slag. Från argumentet A till returtypen R. Och jag skickar mycket riktigt in argumentet A och det jag får ut ur funktionsanropet som blir då typen på alltihopa. Ja, det är ju R, returtypen. I vårat fall där borta så blir det. I annat fall var det fel, så else så får jag använda typ fels typer. Jag skulle nog göra så att jag inte hade någon type här utan jag bara skrev ut ett fel där jag bara avbröt alltihopa så fort jag hittade typ fel. Det blev lite lättare. Så. Då har vi sett ganska mycket om typkontroller. Det vi hinner göra när vi slutar är att prata om skillnaden mellan strukturekvivalens och typekvivalens. För vi har ju hållit på en del och jämfört datatyper. Vi har till exempel kollat, ja, det här som jag skickar till funktionen, det aktuella argumentet, stämmer dess datatyp överens med den formella parametern, får funktionen rätt datatyp. Och då måste vi ha ett sätt att jämföra två datatyper. Och en del fall är ju lätt. Int lika med char, är det? Nej, det är det inte. Det är ju två olika datatyper. Men om jag har, låt oss säga i C då, en strukt A som innehåller två heltal. Och sen har jag en annan strukt, typ B, som också innehåller två heltal. Är det samma datatyp? Det vill säga, kan jag göra en strukt A som heter A, och kan jag göra en strukt B som heter B, och kan jag sedan till exempel göra att A får värdet av B? Vad säger C-kompilatorn om det här?
Nej, det gör vi inte. För säg till exempel att det här x och y är koordinater på en karta. Det där strukt A är kartkoordinater. Strukt B är någonting helt annat. Det är antalet kryss och antalet y jag har på min bana i ditt konstiga luffarfack som jobbar med x och y istället för x och y. Ja. Det kan vara helt olika saker. Och även alltså, fast de där ser helt likadana ut inuti, så har vi då det man kallar namnekvivalens här. Namnekvivalens. Vi jämför A och B. Ja, de är olika. Så de är olika. Däremot har man på en del andra ställen i C något som vi kallar strukturekvivalens. Säg till exempel char A 10, char B 10. Ja, bägge två stycken är rej med olika storlek. Och sen säger vi att vi kan inte tilldela direkt. Vi gör typedef på det. Jag skriver typedef fram. Typedef i C funkar ju så att nu är det inte så att jag gör en variabel som heter A som är 10, utan jag gör en datatyp A som är 10. Och sen så definierar jag en variabel A-stjärna AP. Det vill säga det är en pekare till en A. Och sen provar jag om jag kan sätta den A-pekaren att peka på B. Och då kommer då frågan här, funkar eller funkar inte? Innan vi slutar så berättar vi. Ja, det är ju olika. A och B är ju olika saker. Nu blir jag lite dumt där för att det backar ett litet steg. Jag skriver så här. B var ju ingen variabel. Jag har A-pekaren AP och jag har B-variabeln B1. Och sen då, det jag ville göra var A är lika med boktecken B1. Jag sätter pekaren AP, så det är. Att peka på B1. Det vill säga, AP ska ju peka på en A, medan B1 är en B. Och då är frågan, kommer det bli samma sak som här, att det räknas som olika? Och, eftersom vi egentligen har slutat nu. Jo, men det funkar utmärkt. För att här då så har vi strukturekvivalens. Vi tittar på strukturen. Hur ser det ut? Ja, bägge är 10 stycken char. Så de här datatyperna räknas som lika. Och det har man nästan överallt i sig, utom just när det gäller strukturen. Skulle det någon roll om man har typedef eller inte? Typedef är egentligen bara en alias för en typ. Så att i det här fallet så är det egentligen så att A och B är alias för char 10, bägge två. Så att det är ju det egentligen som gör att det blir samma datatyp. Så man kan göra sånt som att typedefa int som temperatur och sen lite senare typedefa int som bilantal och sen kan man blanda dem hur som helst och lägga int. Okej, då slutar vi för idag.